till festen varenda en. Det här är Ukulelegubbens podd med Ingvar Holmberg som berättar om hur vi kan få möten med Bibelns Gud och Jesus budskap. Sång till ukulele blir det också. Kom till glädjen i frälsningen. Jul, när Jesus kom till jorden. Det här spelar jag in några dagar innan jul. Nu för tiden är det bara vi två pensionärer hemma, även om vi ska ha vår dotter och dotterson hos oss över juldagarna och vi blir ytterligare en femte person på middag på julafton, så är det faktiskt ganska lugnt veckan före jul. Jag älskar julfilmer och har den senaste tiden på kvällarna sett rätt många amerikanska julfilmer, ofta lite sentimentala och med lyckligt slut. Men det är påfallande lite kristna inslag och tankar i alla dessa filmer, även om de kristna julsångerna hörs en hel del. Det är jultomten som är i centrum, mycket mer än Jesus. Och amerikansk smak i fråga om juldekorationer är väldigt annorlunda än svensk. Det är massor av julpynt och lampor och färger och den obligatoriska julgranen är vitpudrad och syns knappt för alla dekorationer. Ändå kommer jag nog att se ytterligare någon eller ett par av de här filmerna innan julafton. Men det här är inte vad jul innebär för mig som tror på Bibeln och berättelsen om Guds kärlek till oss människor. Jag njuter av julmat och gemenskap med familj och vänner och fest och sång och musik. Men samtidigt finns inom mig ett centrum av stor tacksamhet till livet och till Gud för det som är julens kärna. Att Gud blev människa genom Jesus för att det var enda möjligheten att hela människans och mänsklighetens brustna relation till Gud på grund av ondskan i människan och världen. Fast människan skapades till Guds avbild och till innerlig gemenskap med honom, kom olydnad och synd in i världen redan i den första generationen människor, Adam och Eva. Synden ledde till separation från Gud. Människan måste lämna Edens lustgård, hela skapelsen och jorden och hela mänskligheten smutsades ner och förstördes av syndafallet och ondskan. Och i varje människa finns både gott och ont. Och tyvärr kan ingen människa i långa loppet vara helt god och passa ihop med den kärleksfulle men brännhete och helige guden. Gud övergav inte jorden och oss människor, men påbörjade räddningsarbetet, försoningsarbetet. Han gav sitt ord genom människor och genom Bibeln. Han formade ett Guds folk, det judiska folket, som skulle vara ett kärl som innehöll sanningen och också vara den grupp där frälsaren skulle träda fram. För när ingen människa helt och hållet kunde behaga Gud, måste Gud stiga ner och bli människa, och den som kunde uppfylla alla krav åt människan och bli frälsaren för en hel värld. Därför kom Jesus till jorden, som en av mina sånger förklarar det. Och här sjunger jag den för dig.
sig inte själv. Därför kom Jesus till jorden. Ondskan fanns över hela vår värld. Därför kom Jesus till jorden. Vi behövde frälsningen. Därför kom Jesus till jorden. Gud vill hjälpa varenda en. Därför kom Jesus till jorden. Gud är verkligen kärleken. Därför kom Jesus till jorden. Vi behövde frälsningen. Därför kom Jesus till jorden. Vi behövde frälsningen. Därför kom Jesus till jorden. Och Jesus kom genom Maria och jungfrufödelsen, där den helige ande från Gud befruktade en ung flicka som sa ja till denna oerhörda kallelse och sa till ängeln Gabriel: jag är Herrens tjänarinna, må det ske med mig som du har sagt. Och Gud själv, kungarnas kung, kom inte till överflöd och lyx utan till ett enkelt arbetarhem. Och han hade inte sidenlakan och en exklusiv vagga till bädd, utan vilade i en halmbädd i en krubba i ett enkelt skjul. Och här får du höra min sång I Betlehem som skildrar julhändelserna där. Josef och Maria reste upp till Betlehem. Alla rum var fulla, det fanns ingen plats för dem. I en krubba lade hon Jesus Krist, Guds egen son. Josef och Maria upp till Betlehem. Hedarna på marken skyndade till Betlehem. Utav änglakören hörde de om frälsaren. För till enkla människor har vår Gud en kärleksord. Hedarna på marken skyndade till Betlehem. Vise män från östern reste upp till Betlehem. De kom inte vilse, för en stjärna ledde dem. Och till Jesus förde de myrra, guld och rökelse. Vise män från östern reste upp till Betlehem. Jesus, du som föddes det lilla Betlehem, kom till allas hjärtan, kom till alla människors hem. Tack att du oss alla ser, tack för friden som du ger. Jesus, du som föddes i det lilla Betlehem. Jesus var alla människors frälsare, men han var mest hos de fattiga och sjuka och utstötta och mest behövande
under hela sitt liv. Och under de 3 år som vuxen, då han gick in i rollen som lärare, läkare, vägvisare och frälsare, de avslutades med att han behandlades som en brottsling och dog den fruktansvärda döden som korsfäst, övergiven av alla. Och det här måste ske för att han var försonaren, offerlammet, lösepenningen för alla människors synder. Och 3 dagar senare uppväckte Gud honom och han blev den uppståndne, allsmäktige frälsaren för alla som omvänder sig från sin synd och tror på honom. Sången Låt mig få höra om Jesus berättar den här storyn. Och här får du höra den med Mikael Järlestrand i en svängig storbandsversion. Men den passar lika bra till ukulele på stan, och idag, mitt i julruschen i Norrköping, så sjöng jag den till ukulele. Hans kropp lade ner.
som han gjorde. Ja, det var för mig som han uppstod. Herre min Gud, det är nu. Låt mig få höra om Jesus. Skriv i mitt hjärta vårt ord. Sjung för mig sången så dyrbar, skönaste sång på vår jord. Skönaste sång på vår jord. Så julen handlar om Guds kärlek till oss och frälsarens kommande till jorden som den största julgåvan av alla. Därför lärde jag mig i mitt föräldrahem en julaftons tradition som jag har tagit in i min egen familj och praktiserar varje år. På eftermiddagen på julafton sjunger vi ett par av de kända julsångerna. Vi högläser berättelsen om Jesu födelse i Betlehem från Lukas evangeliets andra kapitel. Och vi ber tillsammans och tackar Gud för julens under. Vi tackar Jesus för hans kärlek till oss alla. Så nu läser jag för dig en liten del av julberättelsen ur Bibeln och ber en bön för oss alla. Och sen lyssnar vi till sist till en av julsalmerna som jag älskar, Stilla natt, nummer 114 i den gemensamma psalmboken. Lukas 2, vers 4. Så reste också Josef från staden Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad som kallas Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han kom för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som var havande. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem i gästrummet. I samma trakt fanns några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket rädda. Men ängeln sade, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. Jag ber tillsammans med oss. Tack gode Gud för julens sanning. Du sände frälsaren Jesus som en liten människa att bli vår frälsare. Tack Jesus för din kärlek. Tack för att jag har fått lära mig ända sedan barndomen vad julen egentligen handlar om. Och jag välsignar var och en som hör det här och som får del av den här lilla berättelsen om vad julen handlar om. Var med oss alla. I Jesu namn. Amen. Önskar dig en god jul och avsluta med att spela Stilla natt. Min gode vän, pianisten Lennart Björk,
Hans dotter Hanna spelar och sjunger den här odödliga sången. Steve.